Hej och välkommen! Idag tänkte jag att vi ska få hänga med på en liten sån här vlogg kan man kalla det för. Jag gör inte så mycket vloggar utan det är mest lite så här undersökningsvideos här, lite så här guidevideos här. Men idag ska vi i alla fall kika på mitt nya hus som jag har köpt. Det är en stor grej, det blir en stor grej både för mig, för Matilda och mig som familj och även inte minst för kanalen. Så att idag händer det lite mycket grejer. Vi ska åka och kolla lite på huset, vi ska kolla på garaget, vi ska kika lite på vad jag har för idéer. Ja, ni får kolla, det kommer handla om allt möjligt. Vi hoppar in i bilen och drar iväg och käkar lunch till att börja med. Ja, jag tänkte börja med att ge er en påminnelse. Gå in och tryck på prenumerera-knappen. Vi ser att 75% av ni som kollar inte prenumererar. Och hur prenumererar man då? Jo, så här gör man. Ja, just nu händer det ganska mycket i livet. Det är roliga saker. Det finns inget problem att ta dem just nu utan det är medvind i seglen kan man säga. Oskar har nyss börjat jobba på kanalen. Sen har vi garaget som ligger här borta som jag fixade alldeles nyss. Och här ligger garaget alltså. Den här stora lokalen som ligger här. Vi ser, kan vi gå in och kika. Och den här lokalen öppnar man då med en nyckel. Så här ser det ut i alla fall. Det är 160 eller 170 kvadrat. Här står Porschen. Här står en Skoda som jag har köpt. Det är TT:n. Vi har vita 944. Övrigt jättefin. Och så har vi 245an som var jättesvår att sälja helt plötsligt. Den är ingen som vill köpa. Den ligger på Blocket just nu. Och så har vi en fyrhjuling som är en kompis som vi ska fixa i en video tänkte jag. Jag tänkte att jag ska göra en video med en fyrhjuling också. Ni får se vad det blir. Ja, den här lokalen i alla fall tog jag ju. Och den är på 160 kvadrat. Jätterymlig. Det går att tvätta 3 bilar på rad. För en stor tvättränna här med olja och skiljer och allting. Ja, så här är det i alla fall. Jag tog i den här lokalen som ligger där borta. Men jag fick låna den här lokalen först en månad. Sen ska jag över dit och sen skriver på ett 3-årsavtal på den här lokalen. Jättebra, 160 kvadrat, lång tvättränna, olja och skiljare. Man kan säkert tvätta 3 bilar på rad där. Liksom Porschen kan stå och vila där. Så det var ju liksom så här jättebra. Men då hände det en sak. Det kom ut ett hus på Hemnet. Och jag och Matilda, min flickvän, vi blev helt förälskade. Och vi bara, vad ska vi göra med garaget? Jag bara, ja, jag skriver på 3-årsavtal. Och jag bara, oh shit, jag måste ha huset. Jag måste ha huset. Alltså det var mitt drömhus. Så att just nu står vi där att jag har vunnit budgivningen helt enkelt. Jag kan berätta lite mer om det snart hur jag gjorde och så. Men nu står vi med det här garaget, alltså ett garage för mycket, det är inflytt om 1 månad. Så nu får vi se hur vi gör med det här garaget. Men jag tänkte jag ska berätta lite vad som händer. Många har skrivit mig och frågat, men vad händer med garaget? Du fixade nyss ett stort garage. Ja, här är det i alla fall. Så vi får försöka lösa det med hyresvärden MP3. Jag hoppas att de är jättesnäll mot mig och löser det här. Då. Men jag tror att de gör det. Det är Matt som jag pratar med där. Han är riktigt schysst. Vi åker vidare. Ja, jag är i alla fall uppväxt i Timrå kommun. Men senaste åren så har jag bott i Sundsvalls kommun. Jag och Matilda bor just nu också i Sundsvall. Men vi kommer nu i alla fall att lämna Sundsvalls kommun och bege oss istället norrut till Sundsvalls kommun. Så att det är dit vi är på väg nu. Så att ni får vara förberedd på meterhöga drivor med snö. Det kommer vara isbjörnar, allting. För det är liksom, här är det vinter, jag lovar er. Ja, alltså jag är så jävla taggad nu för att garaget kommer bli något helt nytt. Jag har sådana sjuka planer. Vi ska göra om allting. Vi kommer att ta alla pengar jag sparar ihop och lägga på det här garaget. Det ska bytas golv, vi ska fixa verktyg, det ska vara billyft, vi ska byta portar. Allt. Jag tänker att jag kommer visa er allting liksom under projektets gång. Först och främst nu så tänkte jag att vi ska åka och käka lite. Sen så kommer jag tillbaka igen. Så ska vi fortsätta och spåna lite. Ja, nu sitter vi i alla fall hos grannhuset till där vi ska bo. Alltså våra nya grannar. Jag och Oskar ska käka lite lunch här. För de har
restaurangen. Så att det känns ju som att här kommer man ju handla lite för ofta. Jag gillar det här stället, det är jätteomtyckt så att det blir spännande. Ja hörni, nu är vi nära. Här ligger huset. Här är villan. Nu kör vi in här till och med. Hej hej, här bor jag. Nej det gör vi inte än, men snart. Det här är det absolut roligaste som hänt i mitt liv. Ja, här kommer YouTube-kanalen hålla till framöver. Här är garage i alla fall. Och det är väl det som är viktigast. Där är huset då. Det får bli Matildas. Nej, skämt åsido. Jag är lika intresserad av huset, det är såklart. Men det är inte huset jag kommer visa på kanalen utan ut mot er, mot mitt jobb. Alltså det är mitt jobb där. Då är det ju garaget som vi kommer lägga fokus på. Och här är det. Det är inte så brett utan det är typ ett normalt tvåbilsgarage. Men vi har rejält takhöjd där. Han som har byggt det här kalaset, han driver bilverkstad än idag fast här nere i Timrå. Så att han har byggt det här för att kunna ha billift skulle jag tro. Men det är inte någon som har använt det för det finns ingen billift där. Och det ser helt orört ut inuti. Så jag tror det stått orört i 15 år. Det är inte öppet här nu men jag skulle vilja i alla fall att man här skulle jag vilja ta bort den här porten. Ta bort den här pelaren. Ta bort porten här och sen sätter vi en lång port här. En bred port. Jag vet inte hur brett det är. Jag skulle tippa att det är 6 meter. 1, 2, 2,5. Ja, det är inte mer än så. Det är 5 meter typ. Det låter lite. Men i alla fall så skulle jag vilja sätta upp en lång port här. Det kommer byggföretag få göra för jag har inte tid. Utan all tid går till webbshoppen. Redigering. Kundtjänsten, webbshoppen. Svara på kommentarer. Svara på mail. Det är jättemycket jobb. Vi ska hålla lagersaldo på allting. Komma på nya videosar. Ja, fixa samarbeten. Det här är jättemycket att göra, jag lovar er. Men det roligaste jag har gjort. Här i alla fall tänkte jag att vi tar bort den här. Och så sätter vi en limtrabalk här uppe. Som får lasta av. För det här är garanterat bärande, den här väggen. Det bär ut sidorna plus här. Så att jag tänker att vi tar bort den här och sätter en limtrabalk. Så du kan bära av så vi kan ta bort den här. För då kan vi använda mitten på garaget. Ja, och invändigt det är hur nice som helst. Det är riktig verkstad där inne. Där finns det golvvärme som inte är inkopplat. Och det kommer bli nice. Ska vi koppla in det. Det är ju typ aldrig använt som sagt. Men vi har plåtväggar. Riktiga plåtade vita väggar. Det är jättehögt i tak. Det är faktiskt ganska bra belysning där inne. Men jag ska sätta dit mycket mer belysning. För det är jättesvårt att hålla på med filmning i garage. För att det har med vit balans och sådana grejer att göra på kameran. Och har vi fel belysning eller för lite belysning. Då blir halva mitt ansikte svart. Eller kommer sådana här skuggor och sånt runt mina ögon exempelvis. Och kanske i kinderna. Så fort det blir en skugga eller en rörelse i ansiktet. Då blir det svart där. Och då ser man sjuk ut. Man kan se ut som att man är ett lik. Alltså förstår ni? Man får ingen färg i huden. Det är så det är. Vi måste ha bra belysning och det blir mycket roligare att jobba då också. Så att, och invändigt ska vi ordna med brunnar och allting, reningssystem för att kunna, om man ska hälla ut vatten där inne eller tvätta och så. Det kommer inte bli så mycket tvätt för jag gör ju bara tvättningar nu när jag håller på med virusarna. Det är ingen biltvätt där, alltså jag tvättar inget mer än en vanlig privatperson. Ja, och kollar man härifrån så det är ganska djupt garaget. Och här uppe har vi lampor dessutom. Alltså anar ni min lycka? Det här är det roligaste som hänt. Ni ser ju här nu när jag står här, det är större än vad man tror. Det är ganska stort. Och så finns det ett loft där inne också. Men på visningen så såg jag att loftet går till mina glasögon ungefär. Så här, slår jag huvudet där. Så vi får se då om vi kan ta bort loftet och höja upp det lite grann. Typ 2 decimeter så jag kan vara där. Men då kan det istället bli att det blir för lite plats uppe på så man måste gå på knä. Det blir lite konstigt. Så jag får se. Kanske ta bort loftet helt. Det ska bli optimalt i alla fall. För det här kommer bli min arbetsplats. Ja, och jag kommer filma hela det här processen. Jag skulle också kunna göra så här, nej men jag filmar inte där jag bor utan här bor vi kan inte visa allting på YouTube. Men jag tror att ni verkligen uppskattar den här transparensen. Att jag visar liksom, ja, här är mitt liv. Jag öppnar upp mig totalt för er. Bara för att jag tycker det här är så sjukt roligt. Men vi kan inte filma så mycket mer idag med tanke på att det är låst här. Så att vi kan inte få med så mycket mer alltså utvändigt. Resten får vi kika på när vi flyttar in och det är runt jul bara. Alltså det är inte långt kvar, det kan jag lova er. Oj, jag skulle vila här. Vi åker iväg. Offroad. Nej, den går för sakta på offroad. Vi kör här. Dynamic och så gör vi så här. Så.
Det här är typ det bästa med det här huset. Det är att man kommer bo på landet. Det kommer vara så jävla skönt att slippa bo mitt uppe i alla andra. Men nu ska jag inte säga att vi har dåliga grannar i Sundsvall. Vi har de bästa grannarna. Så det bästa skulle ju vara om man kunde flytta hit och ta med sig de grannarna hit också. Så det blir ännu bättre community här. Jag vet att vi kommer ha jättefina grannar här i Bandsjön också. Så att, ja, och sen måste jag också ringa nu till någon kille som kan komma och besikta huset. För att det är besiktning 2 veckor från att man har skrivit. Och vi skrev ju i fredags på den här. Så att nu ska jag försöka hitta någon jag kan ringa och ordna en besiktning. Nästa ställe vi ska åka på, det blir upp till Bekab. Det är en kompis som mig som äger det företaget och jag har hyrt av dem förut när jag hyrde lokal på andra företaget. Så nu ska vi åka upp till dem och kolla lite framförhavanden liksom om garage och allting. För jag behöver en byggfirma som hjälper mig att renovera där garaget. Eller renovera, det är ju skitfräscht garage men vi måste anpassa det vet ni ju. Så att då ska vi kolla med dem vad vi får för pris och så och om de kan tänka sig att ta på sig det här jobbet. Det hade varit riktigt kul. Så vi åker upp till dem. Hallå! Jag är hemma hos dig, Oskar. Ja, han har flyttat hit från Bollen, så nu bor han där uppe. Så nu lånar jag din gamingdator här. Utan strömpor. Slänger vi upp de här sursockarna, surfötterna. Nej, skämt åsido. Jag tänkte att vi sätter oss lite vid datorn här. Så tänkte jag visa lite på datorn hur jag vill ha garaget helt enkelt. Jag ska ju ta dit en byggfirma och ta lite offerter och så, eller jag tror att det kommer bli Beka, men jag vill ändå ha ett pris såklart. Men jag tänkte att vi ska kolla lite på hur jag vill ha det. Jag ska visa vad jag hade tänkt mig. Ja, då ska vi se här. Nu ser jag här, det speglas jättemycket, men det kan inte hjälpas. Jag kan inte kolla utan glasögon för jag har tydligen fått synfel nu, så att vi tar på oss om igen, får ni stå ut med att det speglas. Jag ska bara ligga nere i hörnet här ändå. Yes. Garage. Nu ska vi kolla här. Det här tycker jag är så snyggt. Se det här. Epoxyfärg. Vi går vidare. Ska vi se här. Kolla här. Det här tycker jag är sjukt snyggt. Virus. Det kommer inte upp något vettigt där. Kolla här. Här har vi ett bra exempel. Ser ni här? Här har de börjat målat. Ska vi se om vi kan klicka vidare här. Nej. Så här vill jag inte ha. Jag vill inte ha massa stenar och sånt i garaget. Alltså det här är typ för att man ska få fäste och så. Men nej, utan det här vill jag komma åt. Epoxy-looken. Alltså så här ser det ut innan då. Och här har man målat. Ser ni alltså hur blankt det är? Det här kommer bli så jäkla snyggt för att vi vill ha det vitt, ljust, fräscht och perfekt när man målar epoxy. Det blir att slår ut 2 liter olja så är det bara jobbigt att torka upp. Det kommer inte vara något problem liksom med fläckar eller någonting, utan torka bort, köra avfettning. Ja, svabba upp det så släpper det. För att det blir som en plasthinna hela golvet. Dock så sliter det ju såklart, men ja, då får man måla om helt enkelt. Jag tycker det här är mycket snyggare än att lägga klinker. Ja, nästa grej vi kan kolla på då. Vi kan söka på billyft. Ska vi kika här vad man hade tänkt sig för typ av billyft. Sån här billyft hade jag på mitt förra företag. Den är lite väl avancerad. Typ en sån här, fast den var helt ny. Den här lyfter typ 2 meter högt. Perfekt. Den är helt grym. Men jag vet inte hur vi ska ha det. För om vi sätter in en sån här, då kommer den blockera i mitten när man vill ha en brunn här nere. Så att jag tänkte att vi ska billyft 2 pelare. Då tänkte jag att vi ska köra typ en sån här kanske. Det här ser ut som en nice billyft. Så kan man ju faktiskt beställa en sån här också med utan den här täckplåten där man drar kablarna. Det finns billyftar med en typ av båge här uppe så man får kablarna här uppe. Det spelar egentligen ingen roll, men det är klart, ska vi hålla på att tvätta så vill man ju hålla bort det här också. Så att det här skulle kunna vara en potentiell 2-pelarlyft. Typ sån här, rätt nice. Här förresten har vi en lyft med en sån här takbalk på. Sen kan vi jämföra de här två. Den här heter Weber. Och så kan vi jämföra med den här röda. Den här tycker jag faktiskt var lite snyggare då. Den här grå-röda än den här helröda. Men det där är liksom
Smaken som baken. Ja, men det är sån där att billyft jag vill ha i alla fall. En 2-pelarlyft. Saxlyftarna är helt grym. De är faktiskt bättre skulle jag säga än riktig saxlyft för att alltså du bara kör upp, sätter undan och klossar, hissa. Det går mycket fortare att få bilen upp i luften. Men det finns risk i det här garaget att det kommer ta onödig plats. Känns det som. Om vi ska, alltså det kommer inte gå att spilla vatten eller någonting på golvet då för att brunnen kommer vara liksom i mitten av själva billyften. Ja, sen ska vi faktiskt ha en garageport också. För att just nu har vi så här, 2 portar så här. Och grejen är ju att, vi kollar på den här bilden. Då ser ni här att man kan köra in en bil här och en här. Vart vi sätter billyften nu då? Jo, det blir antingen på vänster sida eller på höger sida. Och då kommer det bli så att det kommer bli jättetrångt här till höger om vi sätter lyften här. Om vi har en lyft här så vi har en pelare där, en pelare där. Då kommer det bli jättetrångt här ute i höger hörnet. Så därför tänker jag att vi plockar bort hela det här. I mitten balken sätter en limträbark här uppe. Och sen sätter vi en ny stor port. Här har vi i alla fall en nice garageport. Och då sätter man lyften i mitten av garaget, kör in bilen och så har man, på så sätt så har man ju perfekt svängrum runt hela bilen. Tyvärr om vi sätter en 2-pelarlyft så kommer det inte gå att parkera 2 bilar i garaget. För att de här pelarna kommer att ta upp, så det går bara att ställa en bil typ mitten av lyften och så kan man hissa upp lyften och ställa den under visserligen. Men mer än så går det inte. Då kan vi kolla här, vilken typ av garageport vill man ha då? Ska man ha en sån här slät som vi hade här? Den här, typ en sån här. Eller ska man gå på en sån här med ännu mindre sån här spalter? Eller ska man gå wild? Nej, den där ska vi inte ha. Det där var inte snyggt alls. Fy 17. Dörrar kommer aldrig på tanken. Sånt här garage kan jag tycka är ganska snyggt. Ganska nice garageport. Enkel och bra. Kolla här då. Vilket garage. Hörrni, nu ska vi visa nästa grej. Kolla här. Det här är sjukt snyggt. Kolla den här bilden. Jag hittade den här på Facebook. Var tvungen att spara den. Så nu ligger den på telefon. Så nu körde jag över till ett Oscars dator. För att visa er. Kolla bilen först bara. Hur fet är inte den här? Vet inte ens vad det är för modell. Kan inte bilar. Plymouth kanske. Heter den så? Nej, jag vet inte. Kolla här. På panelen på huset. Hur snyggt är inte det här? Uppfart är asfalterad. Garageportarna är hur snyggt som helst. Tillsammans med den lilla lyktan här. Liggande panel och stenar på huset. Alltså jag blev helt tagen. Det här var riktigt snyggt. Vad tror ni om att vi har ju ganska lika färg ändå. Det är inte jättemycket skillnad. Nu har vi stående panel. Men vad tror ni om en lång garageport i det här utseendet? Med såna här rutor på garageporten. Vad tror ni om det? Skriv det här nere och kommentera gärna vad ni tycker att jag ska köra för grejer. Kommentera allt möjligt. Skriv där nere, lämna gärna en länk så kommer jag trycka på alla. Jag svarar på alla er där också. Kolla här. Det här är ju skräcken för mig. Gul belysning i mitten. Ja, eller typ så här då. Svart bara, man har ingen garage utan får en... Det är typ så här jag har fått kört nu med typ en bygglampa i alla år. Så nu känner jag så här bara, nu är det min tur. Här har ni, det är bara 5 stycken armaturer men ser ni? Det är bara en riktigt bra belysning här. Det var nice. Här har vi också ganska nice men ser ni här, jag tycker att det är lite för mörkt i det här garaget. Jag blir kinkig, ni vet, jag håller på att filma mycket. Då måste man ha riktigt bra belysning, annars blir det bara konstigt. Det ser jättekonstigt ut på videorna. Om ni kollar på videorna i min nuvarande garage så ser ni att oj, det här var inte dåligt. Det ska inte vara överdrivet heller. Det ska se snyggt ut, det ska se naturligt ut. Men någon typ så här, och jag kommer ju liksom ha armaturerna upp i taket högre upp. Jag kommer ha 4 meter. Det här är också snyggt när man höjer upp. Jag kommer ju ha 3,5 meter i takhöjd så de kommer inte sitta så här liksom. Kolla här, det här är ganska nära bilen så jag har ju typ en halv meter till uppåt. Och sen tänkte jag att vi ska ha lite inredning. Och här vill jag hitta den billigaste. Här tänker jag inte betala någon liksom mer än man behöver utan ett skåp som skåp. Vi ska inte hålla på att förstöra en massa vatten utan det ska vara torrt. Det kommer och duga med typ... Här var okej pris. 3 och 3, det var okej. Finns det billiga? Kolla här. Nej, det är bara ett enkelskåp. Vi ska ha dubbelskåp. Kolla här då. Det här ska vara riktigt snyggt. Vi kan passa på här. Kom Oskar. Ska du säga hej förresten? Hej. Här är Oskar som redigerar videorna nu. Säg hej. Hej. Säg så här. Vad kul att se er. Nej.
Här är han i alla fall. Nej, jag är lite kamera. Nu är jag lite taskig, men du är en nörd på dator. Ja. Ja, det är han. Han är inte så bra på att byta oljefilter och sånt, men den här grabben kan sitt inom data och där är det helt jävla fucking amazing. Han kan det här med redigering, han är grym på att filma, så att nu har vi rätt person på rätt plats. Han kan hitta såna här effekter som jag visste inte att det fanns. Så att stort tack för att stort tack för att du har joinat Gör det med RV. Så här blir det. Garageboden, hör av er till mig. I need this shit. Här är inte dåligt. Fan vad snyggt. Ska det vara vitt eller rött? Vad tycker ni? Ska det vara... Det kanske finns andra färger också. Men om vi kollar hos verktygsboden nu då. Jag tycker att de har bra grejer faktiskt. Det är... Kolla här. Det här är nästan snyggare. Fast det här är ännu större. Vi kan kolla. Jag tror garage är 5 meter brett. Kollar vi på det här så kan vi se vad det är för mått. Längd, arbetsbänk. Dimension totalt. Det går. 4,7 meter. Och kolla här bara. Uttag här. Åh, vad snyggt! Fattar ni det här längst fram i garaget? Alltså, jag dör. Jag dör. Det här ska vi ha. Alltså, förstår ni? Jag kommer offra mina pengar på det här. Nu kommer jag bli black efter det här. Kolla här. Kan man ha sopor här i? Åh, såg ni? Nu såg jag en grej. Kolla, ett litet fack här. Vad snyggt. Ska vi se här. Det här kanske är en lämplig kompressor. Här vill vi kolla på typ minutliter och hur mycket luft han klarar av att hålla. Alltså hur mycket tanken är på. Ska vi se här. Fri angiven luft 680 liter minuten. Lite saftig pris kanske. Det skulle absolut duga med sån här också. 5,5 hästar. 180 liter. Ja, vi skulle behöva en verktygsvagn. Ja, vi får se hur det blir nu med allting. En sak är klar i alla fall, att jag ska ta in lite offerter nu från företag och kolla på vad de har för priser och sånt. Och sen blir det så att alla pengar som i princip har kommit in på kanalen i form av intäkter från reklam och sånt, de kommer gå till här nu. För nu ska vi fylla garaget med grejer som kommer tillhöra kanalen. För nu, alltså jag älskar det här. Ja, vi har så sjukt mycket idéer nu så att jag är helt tokig. Ge hit med nyckeln bara så vi får garaget. Ska vi köra live-sändningar och allting. Det är bara... Jag är emot det här och titta och prata och liksom det händer ingenting. Jag vill ge mig nyckeln nu så flyttar vi in. Det är liksom... Ja, men jag hoppas i alla fall att ni gillar det här. Nu fick vi se en liten hint om vad som är på gång. Webbshoppen rullar på som tusan. Så det är sjukt roligt också. Det är bokslut för den start i november. Så det blir roligt att se vad det blir första år. Mycket produkter är på ingång som ni har sett i senaste videon också. Och ännu mer produkter är på gång. Det känns som att det är medvind i seglarna. Stort tack Oskar för att du redigerar den här videon när ni kikar på den. Håll utkik, snart kommer nya videos. Glöm inte att prenumerera. Ha det bra. Hej!